Hej, jag heter Robin Ekman och vi ska idag ta och titta på hur man binder en speciell typ av muddler. Två anledningar. Det ena är att muddlerflugor, eller att skapa muddlerhuven, om man inte gjort det förut, kan vara lite svårt att kanske läsa sig till. Och det är ganska enkelt om man bara vet hur man ska göra. Och sen för det andra så kommer vi sätta den här muddlerhuven på en Marabou-streamer som fungerar bra under många förutsättningar. Jag använder den mest på kusten, men skulle utan tvekan använda exempelvis strömmande vatten efter öring i gryningsskymning, vad det kan vara för någonting. Och i andra sammanhang, det blir en bra fluga. Vi kommer att använda till kroppen Angel här. Det här är i färgen isbjörn skulle jag kalla den, men den heter alltså då Gold Pearl tror jag den heter. Där kommer vi använda och dubba kroppen med till våra Marabou-vingar, för det blir flera stycken små vingar som kommer skapa en hela, så att säga, ryggen på Marabou. Kommer vi använda ljusfärgad Marabou, i det här fallet så är den tennfärgad. Och kvaliteten i detta fall med synnerhet är sån här så kallad strong Marabou eller medium Marabou, som är lite finare struktur på. Man får ganska mycket Marabou i en påse, vilket passar alldeles utmärkt i det här sammanhanget, där vi kommer, så att säga, vi kommer förbruka mycket Marabou-fjädrar helt enkelt. Vi kommer ha till huvudet rådjurshår och formar det här då muddlerhuvudet av. Och vi skulle alltså lika väl i praktiken kunna använda exempelvis antilophår, som har väldigt hög flytkraft och som så här, ställer sig väldigt mycket när vi så här, binder in det på kroken. Personligen så föredrar rådjurshår framför antilop just i mina streamers. Vanligtvis så brukar man ju så att säga generalisera, som man kallar både så att säga rådjur och kanske antilop och hjorthår för just hjorthår. Att man använder hjorthår till muddlers. Men i själva verket så finns det ju då så att säga hjorthår, det finns rådjur och det finns massa andra typer av hårmaterial man använder. Hjorthåret är ganska grovt jämförelsevis med rådjur, och det ställer sig ganska mycket, och det är ofta ganska mycket underpäls som sitter, som man måste så här kamma bort. Jag tycker så att säga att ska man flyga med väldigt hög flygkraft så är det kanske då hjort eller antilop på föredrag. Här är vi en fluga som fiskar under ytan och neråt. Och då föredrar jag definitivt vanlig svensk rådjur. Krokarna vi kommer använda är en, kan man säga, B820-krok, som är en 4x semikrok med rakt öga. Så det är lite enklare för oss att komma åt och frisera och klippa i slutändan. Dessutom så är det bra resistens i de här mot korrosion. De klarar av bräckvatten väldigt, väldigt väl, så de varar länge. Vi kommer att använda monofil vindtråd av lite finare typ till kroppen. Och sen så kommer vi använda kevlartråd när vi formar sig själva hjorthårs- eller muddlerhuvudet av då rådjurshåret. Vi kör igång. Den här så att säga, typen av fluga binder jag förutsättningsvis någonstans på krokstorlek 2. Och hela vägen upp till sig storlek 10. Och i mitt fall så blir det kanske mestadels på storlek 6, 4 krokar. När det är exempelvis då öring som står på menyn, eller torsk eller vad det nu kan vara. Och det flyger mycket liv och de är ganska diskreta och det finns stora möjligheter till variation. Vi fäster in bindtråden cirkus 8, 9, 10 mm bakom krokögat. Och så skapar vi ett lite grovt underlag mellan så att säga krokböjen och inbindningspunkten. Bara någonting. Oj, nu drog vi till och med av tråden här. Någonting som ger ett väldigt, väldigt solitt underlag. Vi kommer dubba på den här frugan. Så att det kommer ändå inte synas om vi gör någonting som är prydligt.
Så, då har vi ett underlag. Vi börjar med att vi tar en av våra sådana tändfärgade eller kakefärgade marmorfjädrar. River loss en bunt fiber. Ganska stor bit. Som vi ska forma stjärten av. Måttar in den här på ett ungefär. På den här storlek 4-kroken så har vi väl lite mer än 2 cm stjärt nu. Den här klipper vi av på sniskan. Binder ner fibrerna. Ska vi ta och dubba en liten bit här. Tar vi, rycker loss lite av angelhäret. Här kan vi alltså lika väl använda flash dubbing av någon annan färg. Alternativt alltså vanlig dubbing om man vill så att säga, få ner så att säga, synbarheten på flugan. Kanske kremfärgad dubbing eller man kanske vill ha diskret dubbing på delar av flugan och sedan så kanske lite färgstark upp mot huvudet. Vi ser. Då har vi gjort första lilla delen av kroppen. Nu ska vi ha in en ny liten vinge. Då ska vi riva loss igen. Med parten av en sån här liten marmorfjäder i ena sidan. Så vi binder in den här så att den här går en bit ner mot, ja, den går väl ungefär nästan ner till slutet av den andra stjärten med de längsta stråna medan en del är kortare. Vi lägger 3 varv bindtråd, trycker till lite, så vi jämnar ut bunten något. Så vi får lite mer volym på den här, så den syns underifrån, att vi inte få fiber som buntar ihop, utan de ska så att säga ha lite så här spänst att jobba med. Klipper av överskottet. Lite mera dubbing. Mera marabou. Det är en lämplig fred här. Tar vi av, drar av återigen nästan en hel sida. Och till den här typen av flugbindning så är det sån här så strong marabou eller medium marabou alldeles utmärkt, just därför att det är, man får ganska mycket marabou för pengarna och det passar sig då bra när man ska förbruka i det här tempot, fjädrarna. Trycker ner lite på sidorna. Binder ner stubbarna. Mina dubbing. Mera marabou. Halvfjäder till.
de här småvingarna, de är alltså nu ungefär 2 centimeter långa. Så att de går in och överlappar med så att säga, vingen framför. De ska få bra kontinuitet i de här vingarna. Så de fyller bra och mesta möjliga simförmåga. Så, och en liten smula dubbing. Vi lägger den här sista kroppen, den blir lite kortare. Jag får få lite mer volym uppe vid huvudet. Så. Min sista ordentlig bund med marran på. Trävar någonting. Trycker till lite. Trycker ner vingen på sidorna. Så, då har vi då vår marabovinge klar. Vill man öka volymen här lite på den här flugan så kan man så lägga in även en sån här bunt marabo på undsidan. Det kan vi då göra. Lite mindre bunt. Cirkus 3 varv. Trycker vi till lite igen underifrån. Så vi trycker upp. Fördela fibrerna runt vingen. Kliver bort överskottet. Då har vi gjort själva kroppen klar. Och det som nu återstår det är att forma så att säga, det här huvudet av rådjurshår. Vi binder av tråden. Har vi och byter till kevlartråden. Viktigt med kraftig trådspänning här. Grejerna verkligen sitter så att inte så att någonting bara roterar när vi vet så att jag börjar belasta här med hjorthåret. Där har vi underlaget. Det här kommer vi då få binda i huvudet gissningsvis i 2 omgångar. Så först binder vi en kraftigare bunt och sedan så binder vi en lite mindre bunt för att fylla på. Tar en bunt av hjorthår. Försöker så här få spetsarna relativt parallella när vi så här greppar den här för att klippa av bunten. Så, på just det här rådjurshåret brukar det vara väldigt lite av sådana här underhår, alltså sådana här pälsaktigt material som kan ligga och trassla. Så det är inte så mycket att peta med och ha mycket sådana här hårmaterial. Så kan man med dubbingnål gå in och få ut rätt mycket av det här. Här är då väldigt lite. Vi byter grepp. Då har vi vingen. Och då måttar vi in den här. Ungefär hur pass lång vill vi ha den här. Så långt vill vi att det här är hjorthårshuvudet eller rådjurshårshuvudet gå tillbaka. Jag tänker mig att vi ska ha det, så att säga, en tredjedel ungefär av flugans längd. När vi har måttat in så rätt längd så tar vi bytegrepp. Så tar vi spetsarna. Nu
Nu har vi alla hårmattan på ovansidan av så här klokskaftet. Då håller vi den kvar med ett ordentligt nyp med fingrarna. Vi drar ett varv, två varv och tre varv. Vi har fortfarande kvar material på ovansidan. Byter grepp, sätter fingret under på framsidan och så trycker vi ner bunten på sidorna en bit. Så att vi får ner den på sidan, vi har ingenting som ligger på undersidan. Så nu när vi kommer spänna till här så kommer så att säga bunten att ändå tryckas ner på undersidan, men vi ska behålla huvuddelen på ovansidan. Så drar vi. Då ställer sig håren upp, därför de här är ihåliga, så de innehåller massa luft. Då har vi bra spänning, jag håller fortfarande ordentligt kvar bakkanten. Går en bit fram i hårbunten, zigzaggar igenom kevlartråden och drar till. Går fram en bit genom de här, zigzaggar och drar till. Och drar man riktigt hårt här så är det risk att kevlartråden går ner och skär av gjort håret. Det gjorde det precis en liten bunt. Och det är därför i håret så komprimerar man och så skär den som en baj skär i ost. Trycker tillbaka hårmaterialet. Lägger par varm på framsidan. Kan blåsa ur material som har så skurits av. Tar en ny bunt. Här har ju inte alls någon betydelse, eftersom det kommer inte bli en del av vingen, utan det är bara en del av huvudet. Att vi måttar in den, så vi bara sätter den rakt av. Då har vi ett varv, två varv. Sätter fram på undersidan igen fingret. Trycker på kanten så vi trycker ner på sidorna. Ta tag igen. Så spinner håret runt när vi spänner här. Och reser sig upp. Då vi går och zigzaggar igenom. Dra till på vägen. Då har vi tagit hårmaterialet. Nu ska vi pressa hela bunten samman och bakåt. Då har vi gjort det. Då tar vi tråden. Då drar hårmaterialet bakåt. Så har vi tråden och drar den framåt. Igenom, längs botten. Lägger vi på varandra där. Dags att göra en finish och avsluta den biten av flugan. Fem varv. Så sitter den. Klipp bort tråden. Så. Nu har vi bara lite friserande kvar att göra på den här. Vi ska få ner till ett mullerhuvud. Och sedan så är vi klara. Släpper den här. Krokspetsen. Så, när man ska frisera mullerhuvuden. Så många gånger så är det så enklast att klippa huvuddelen av håret bakifrån. Så att håren är ju vinklade bakåt. Så man går in med saxen bakifrån. Och så klipper man. Så att säga, och då kan inte håren lika enkelt glider undan ifrån från äggen. Vi börjar dock framifrån med att sätta formen. Försöka få det symmetriskt. Vi börjar med att klippa rakt upp. Det här är någonting som skrepar ner alldeles fantastiskt. Så det är ju alldeles utmärkt att ha en dammsugare i närheten. Nu har vi en relativt lik form så att säga i
framifrån. Och nu tar vi och börjar kippa istället så att säga, för att sätta vinkeln så att säga längs med. Det finns flugbindningssaxar som har så att säga helt eller delvis sågtandade skär som är väldigt förnämliga just som håller på med hjorthår. Den här saxen är så pass vass att det fungerar bra ändå, men det underlättar när man ska så här frisera mycket hjorthår att ha saxar som, eller rådjurshår som är sågtandade. Så tänkte jag att vi ska klippa lite bakifrån. Kan man gå in och lyfta lite på håren så man får bort de här kortare håren som vi vill hålla som så krage så att man inte får med dem och bara farten. Ja, vi tar med alla grova stumpar. Så nu snarare tala om fintrimning av huvudet här. Och det här ska vi köra på kusten. Och här vill jag ha lite mer volym på huvudet. Så att den förflyttar riktigt mycket vatten. Så då har vi den här biten klar. För lite lättare åtkomst här, om man har packat väldigt hårt så kan man klippa ur lite kring krokögat. Att man klipper sig en vinkel som är rakt in för att platta till det ytterligare. Men jag tycker att det är gott nog. Och vi har en flödig marabouvinge. En klart volymiös muddler som absolut inte kommer godmärkt förbi även om de kommer i diskreta färger. Så att vad vi har fått här i princip det är ju sådana marmorbuddler med vinge i flera sektioner som gör att vi har ingen lång vinge som kommer göra att den kommer så att säga sno sig runt krokböjen eller att vingen separerar så att säga när den sjunker och kroken hänger ner så att vingen är uppe och svevar här uppe. Vi har så att säga, en tight fluga som ger en klaftig och tydlig silhuett. Vi har en bred profil på grund av att vi har så att säga bunt in buntarna och så har vi tryckt ner dem en i taget. Så att vi har ju en profil som är mer som en sonker möjligtvis. En yvig sonker än kanske en ja, typisk enkel marmorvinge som säger i vattnet så att trycks samman och blir mer som kanske med streck. En förnämlig fluga som i olika färgkombinationer fungerar för en mängd olika tillfällen oavsett om det är strömmande vatten, det är regnbågsstammar och sjöar eller om det är kustöar som står på tapeten. Här har vi gjort en väldigt diskret historia som passar bra när de håller på och äter småfisk längs kusten. Skulle vi fiska en strömvatten så har vi kanske gjort en
mer mörkbrun spräcklig historia, och skulle vi lura upp en torsk så hade det kanske blivit en chartreuse historia, och ja, precis som man önskar. Och vill man så kan man då gå in och färga den här flashrubbing-kroppen med exempelvis en permanent spritpenna till någon lämplig färgnyans. Och skulle man nu vilja göra den här lite mer spräcklig, så kan man ta en permanent spritpenna och helt enkelt gå in och så säga markera partier, så man får lite då mer kontrast på flugan. Det är ingenting som hindrar. Den här spritpennan då, det är viktigt att man så att i bläcket, att man låter det här vara i fred en stund, att bläcket verkligen får torka, och att man snarare så fiskar ut de så här fiber som binds samman av tuschet, snarare att man så försöker borsta eller kamma liknande. Och det är bara accepterat att det ser ut som det gör. Ner med den i vattnet och börjar fiska med den, så blir den alldeles finemang. Bläcket sätts även i hjorthåret om vi vill det. Så har vi fått till och med en randig muddler. Det är i stort sett det. Det är inte mycket att tänka på. Det är annat än att det är viktigt alltså när man gör muddler, så att man ska säga har ett solitt underlag. Att ha först en liten bunt, sätter liten på plats, håller gjort hårmaterial på ovansidan, slår ett par varv med bindtråden, trycker ner bunten när man fortfarande kvar greppar på baksidan, och så drar man åt, och sen så med behålld trådspänning så zigzackar man sig fram 2-3 varv och drar åt, och sen så tar man viket tillbaka eller bunten, ny hårbunt, 2-3 varv, trycker på plats, trådspänning, och så zigzackar man sig fram, och sen så avslutar man flugan. Skulle det vara en stor fluga som jag hade bundit, så hade vi kanske bundit huvudet i 3, 4, 5 sektioner, exempelvis på en hjälpfluga. Försök inte binda in allt gjort hår på en bunt när de kommer upp, alltså på lite större krokstorlek. Det var det hela. Tack så mycket.